Beräkna och svara i grundpotensform. Kontrollera med digitala verktyg. Så vad vi kan göra är att vi har 3 multiplicerat med 2 först. Och sen vi har multiplicerat med 10 upphöjt till 5, multiplicerat med 10 upphöjt till 6. Så vi har 6 multiplicerat med 10 upphöjt till 5 plus 6 är ju 11. Och den här betyder att vi har 3 upphöjt till 2, multiplicerat med 10 upphöjt till 6 multiplicerat med 2. Så har vi 9 multiplicerat med 10 upphöjt till 12. Och den här är ju 4 multiplicerat med 5, multiplicerat med 10 upphöjt till 12, multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 7. Så har vi 20 multiplicerat med 10 upphöjt till 12, subtraherat med 7. Eller adderat och sen adderat och sen med negativ 7. Den här 20 är samma sak som 2 multiplicerat med 10 upphöjt till 1. Så multiplicerar med 10 upphöjt till 5. Så har vi 2 multiplicerar med 10 upphöjt till 6. Vi ska ha bara en tal när vi pratar om grundpotensform. Så har vi 2,5 multiplicerar med 5. Multiplicerar med 4. Multiplicerar med 10 upphöjt till 3. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 3. Så har vi 20, 40, 50. Så det här är ju 50. Multiplicerar med 10 upphöjt till 3 minus 2 minus 3. Så det här är 0. Så har vi 5 multiplicerar med 10 upphöjt till 1 för 50 då. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2. Så har vi 5 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 1.